Att bromsa ska man göra så lite som möjligt som cyklist. En cykel är egentligen bara bra på en enda sak. Och det är att rulla. Och det ska man inte beröva cykeln att göra. I möjligaste mån ska jag säga. För när man väl bromsar, för man behöver ju självklart bromsa. Så gäller det att göra det så effektivt och bra som möjligt. När man bromsar så försämras greppet. Och cykeln blir svår att kontrollera. Så som sagt var, så lite det bara går. Dessutom så har fram- och bakbromsen på cykeln lite olika egenskaper. Frambromsen är den klart mest effektiva. Ungefär 70%, kanske till och med mer beroende på hur man bromsar och vilka omständigheter, av bromsförmågan sitter i frambromsen. Bakbromsen är mindre effektiv, men bakbromsen, om man skulle få lite sladd på bakhjulet, så gör inte det så himla mycket. Bromsar man felaktigt fram så finns det större risker. Därför är det viktigt att lära sig att bromsa effektivt och bra. När du bromsar så ska du alltså se till att inte få sladd. Ett sladdande hjul, oavsett om det är fram eller bak, bromsar mindre effektivt. För att undvika det så gäller det att vara så känslig som möjligt i bromsfingrarna och även justera sin position på cykeln på ett sätt så att du får maximalt med grepp i fram och bak för att få det mesta möjliga av bromsförmågan som finns mellan däcken och underlaget. Frambromsen är kraftigast men svårast att bemästra. Om man inte flyttar tillbaks vikten lite grann på cykeln i samband med kraftiga inbromsningar finns risken att cykeln går upp på framhjulet och i värsta fall så slår man över framåt. Vilket inte är någon särskilt behaglig upplevelse och ett ganska oeffektivt sätt att bromsa på. Däremot när man kör lite stökigare terräng bland rötter och stenar ska man försöka att undvika att använda frambromsen eftersom då ökar chansen att man får sladd på framhjulet eller far framåt. Dessutom så trycks dämparen ihop om man åker med framdämpare när man bromsar med frambromsen vilket gör att stötdämparen fungerar mindre effektivt i stenig och rotig och bökig terräng.